Carl Gustav, hur känner du inför att bli morfar? Ja, det känns... Jo, det känns... tack så mycket, Carl Gustav. Madde! Gud, vad bra att du kom. Hallå, kom hit så får du nycklarna. Jag har en massa shoppingkassar i bilen. De ska till mitt rum. Så, jag är lite törstig också. Diet Coke, tack. Det blir jättebra. Chop, chop! Tja! Är du journalist, eller? Ja. Oh, men vad bra! Då kan ju du ta den här. Nej, du behöver inte tacka. Vi har nämligen ett specialerbjudande på mitt fina gym just nu. Alla mediepersoner får gymma gratis. Och man kan få en personlig tränare också. Allt detta mot att ni berömmer min fina gymanläggning, givetvis. Den är egendesignad, förstår du. Wow! Au! Vad tusan var det där? Vad gör du? Jag har verkligen ingenting kvar här att göra. Ursäkta, dig känner jag inte igen. Vad gör du här egentligen? Mamma har sagt att jag inte får prata med främlingar faktiskt. Nej, Carl Philip, du får inte prata med journalister. Victoria, det börjar ju närma sig nu. Hur känns det nu inför att bli mamma? Känns det bra, eller? Hur känns det? Ingen kommentar. Har ni börjat fundera på namn nu? Nu när det börjar närma sig. Det här är privat, det håller jag för mig själv. Kan du inte fråga något om mina välgörenhetsprojekt istället, kanske? Jo, tror ni att du kommer hinna med dig nu när du snart blir mamma och allt? Ingen kommentar, sa jag! Victoria, det var inte meningen och jag menar inte det. Carl Philip, kalla inte med den där, vad heter det, mannen. Nu ska du slafen, bolibobas ändå, det är natt. Kom igen! Tjena, Waffy. Carl Gustav, du måste stå ut mer. Du märks ju knappt i den där grå kostymen. Madeleine, sluta köra med folk och börja se andra istället. Prins Daniel, du behöver också få upp ögonen för andra. Och sluta leva i din egen bubbla. Carl Philip, du måste finna ditt högre syfte. Det fungerar faktiskt inte längre att du sitter och leker hela dagarna. Du fyller ju trots allt 33 år. Victoria, släpp loss lite mer och lär dig att omfamna vardagens kaos. Ditt privatliv är hela Sveriges angelägenhet. Och slutligen, drottning Silvia, din svängelska, den får du faktiskt ta och träna bort nu. Det är dags att bli en del av det svenska folket. Nu jag inte förstår. Be a part of the community. Som tur är så har jag en perfekt lösning på problemet för er alla. Så här ska ni göra. Jo, jag tänkte samtidigt. Of and around what you fear and know. Fear not knowing we get thrown into the face of a thousand trains. You've drained upon our ears. Here we are, still listening. And you fight, good fight, to win till it acts over a thing that doesn't care, carry any weight at all, and doesn't even know it's signed up for duty in a war that you create and built with the help of those who didn't care, but gave you tools, supplies, and dared you build a place to hide your fear. Sky you make them run.
and rip the pain inside me down into a wall. It can't climb up, get past, knocked down. And so we wait.